ska de ju ha, vet du, de är ju så liten i maten, då ska de ha en deciliter per dag. Ja. Det är ju mindre än vad hund gör. Ja. Det ska ju vara 3-4 deciliter per mål. Ja. Så att de är ju, och så länge det finns någonting, de är ju så...